marknaderna i Baltikum hade kommit i kapp lönemässigt så pass att det inte var så intressant för svenska företag att komma dit längre. Och jag hade hållit på ganska länge så jag tyckte att jag var rejält trött på det här området. Och så fick jag en idé, liksom, kanske skulle till Mellanöstern, Ja, men vad? Varför skulle jag dit? Och det är ganska skönt att alla beslut inte är så himla rationella alltid. Men jag har liksom en röd tråd i alla fall. Varför till Mellanöstern? Jo, redan som 14-åring så hade jag ett stort intresse för framförallt FNs fredsbevarande insatser. Och det var liksom äkta tonårsidealism. Min far arbetade nämligen på Cypern i FN-trupperna, eller internationella högkvarteret som det heter, under 1965 mellan turkiska och grekiska konflikten där.